21 och 27, beräkna utan räknare. Så vi har negativ 5 där. Multiplicera negativ 5. Det är bra om ni sätter in dem i parentes så att ni ser. Så får vi 25 därför att negativ och negativ är positiv 25. Vi har Negativ 3 upphöjt till 3 betyder att ni har 3 stycken negativa. 3 stycken negativa, den här blir det positiv. Och om ni har en till extra så blir det negativ. 27. Eh, 3 gånger 3, 9 gånger 3, 27. Och sen tar vi en annan, den här. Så har ni fyra stycken st st negativ. Därför är det uppe till fyra. Så har vi Positiv där, de två där är positiv, och sen två till positiv, då blir det positiv och positiv, då blir positiv. 2 gånger 2 är 4 gånger 8 och 16.